Sit down.
Wie också. Det är lördag. Det är som festernas afton. På kväll är det sista festen. Vi har ju väldigt, väldigt starka band till den här stan. Som ni vet. Vi har gjort många av våra allra bästa spelningar i den här stan. På hösten och vintern 1995 så åkte vi hit och spelade in vår andra skiva verkligen i Musicomatic-studion. Som ligger med en antal tre till Långgatan, tror jag. Och ett år senare, hösten 96, så återvände vi till Göteborg och hade hyrt en sommarstudio utanför stan. Där vår producent Nille Pernén han tyckte vi skulle göra The Band. Och liksom om vi på landet var kreativa. I Sverige kan jag säga. Men vi kom i alla fall därifrån med en väldigt bra låt och en av våra mest älskade låtar. Och den är som sagt inspelad här. Och vi känner att vi skyldiga er väldigt mycket. Stort tack till er. Och ikväll så är det faktiskt vansinnigt när man tänker på det. Men ikväll är det är sista gången någonsin kan spela i Göteborg. Det var en sång som han har gjort den här. Oh,
We'll be right back.
Tiden far dig, vad jag betyder för dig.
livstid ska få plats där allt det är och mer. Det vi förlorade, det vi vann. Om hjärtat aldrig blir fullt, om allt det där de sa är sant, så måste samma sak kunna gälla för ett helt land. Från mitt sorgs fönster you.
Thank you.
Jag tar den långa vägen hem. Över broarna en morgon på Västerleden. De har byggt parkering över äppelodlingen. Där vi spelar en film. Gruset knastrar dammar i vår sol. Tussilago som guld ut i kuskanten. Du sa att du aldrig mer vill se mig. Och jag såg det komma. Här kommer det igen. See you.
Yeah.
We'll be right back.
Yeah.
Tack så mycket. Sammy säger till mig också att Sammy och jag har samma frille idag som vi hade när vi startade det här projektet. Hade vi fan helt sjukt. Det sitter inte som slutet. Så där säger jag att det inte är som fysik. Jag vet inte vad du håller på med. Bakom trummorna. Jättelänge också. Vi jobbade på ett sjukhem tillsammans och tog med de gamla. Väldigt lärlig sak som jag tycker att alla borde få göra. Framförallt politiker. Och när man har gjort på en politikerscen så bodde man 3 år på inom den hårda vården. Det blir inte lika lätt att någonstans åka igen, tror jag. Men Marcus och jag träffades i alla fall där och började hänga och spela musik. Det fanns en gitarr på avdelningen som vi satt för att spela. Och så när vi fick hjälp att han spelade trummor så tjatade vi med honom på bandet. Och vi är helt tacksamma. Magnus älskar gadgets. Och en gång så köpte han en trumstol som hade så här inbyggt bashögtalare i trumstolen. Han var för fan fett, fattar den kicken i arslet, bara rätten. Skitmäktigt. Och vi hann göra, det var på kalasturnén här, så vi spelade, jag
kommer inte ihåg premiären på. Örebro, va? Ja. Vi spelade i Örebro, det gick bra. Så blev det jordens jävla fest. Vi spelade med två strömmar helikopter. Kan jag tänka. Och sen dagen efter så spelade vi i Växjö. Och Marcus, han använde den där stolen då. Och hela giget så hade han panik. För att han fick sån hjärtklappning av den här bosskaggen som han hade. Och det han sa när han kom och kastade trumstolen åt helvete. Så sa han så här: fattar ni hur många bosskaggesvaga spelare i låt? Nej, jag tror det var 18 000. Hans Martin. Nej, nu ska vi inte ha basen. Nej, men Martin och jag har känt varandra i ett ointressant många år. Vi lärde känna varandra genom, alltså man gör i de sena tonåren, genom att man har samma musik, smak och gillar samma saker. Vi gillade att röka Camel med filter, för att vi tyckte det var coolt. Och det är ju det. Det är ju coolt. Liksom. Det är inte bra, men det är coolt. Nej, men vi lyssnade väldigt, väldigt mycket på musik ihop. Och Samis och mitt första embryo till Kent då, som hette Coca-Cola Kids, det hade gått åt skogen. Vi hade misslyckats med att hålla vår studiecirkel igång. Ja, kommer ni ihåg studiecirklar? När industrialismen kom till Sverige på 1680-talet, då var de populära. Men jag och Martin i alla fall började vår dag med att prata väldigt, väldigt mycket om livet. Och det har vi fortsatt med. Vi ägnar väldigt, väldigt mycket tid åt det. Och det är sjukt viktigt. Det är också det som är hela grejen med det här bandet. Att vi har kompisar och känt varandra så länge vi kan minnas. Och det finns ingen i världen som jag litar mer på än de här människorna på scenen. Han var också Max Brands. Jag och Max, vi lärde också känna varandra på gymnasiet 1986. Vi hängde direkt från första uppropsdagen, samhällsvetenskaplig linje, S1B. Det var mitt emellan bra klassen. Martin gick i S1A. Det var du och 24 kvinnor. Gissar han som hade sämst betyg? Du var ju aldrig där, eller? Men i alla fall så, Max och jag, vi spenderade vår gymnasietid med att försöka smita från så många lektioner som möjligt utan att märktes. Och på något sätt under tiden så lärde han mig också att spela gitarr. Jag tror inte att det var rätt för honom. Och Max var ju då, han var ju hårdrockare då. Han lyssnade på, jag vet inte ens vad han lyssnade på. Nej. Men han lyssnade på hårdrockare då. Han tyckte det där som jag lyssnade på. Han bara, vad är det för jävla skit du lyssnar på? Det är ingen kraft, det är ingen dist. Det är alltid ostämt. De spelar som kratter. Det är hans mantra. Men han är ingen gitarrist. Jag älskar honom. Det här är Depeche. Men det är lite långt. Ja, vi ska snart sätta igång, jag lovar. Här bakom står Andreas. Ja. Andreas är en man som jag beundrar, respekterar och håller väldigt, väldigt högt. Han är liksom en sån här moralens väktare. Fast ändå är han totalt utan moral. Det är så fint. Men Andreas, han gick på samma samhällsvetenskapliga linje i gymnasiet. Han gick i C-klassen då. Och på skolan så var han den absolut smartaste. Det fattade alla.
Och han var den snyggaste. Han spelade teater, han var ordförande i elevrådet, han diskuterade politik, han hade långt hår, han rakade ränder på benen. Ja, man förstår direkt en fin förebild. Dessutom, så älskar han något med spik också. Vilket skulle vara något som man ja, det är så förstått. Så jag säger, jag tackar dig för att du lärde mig allt. Jag älskar dig. Yeah.
Please.
allt vänder. I minnet en målning som aldrig förändras. Vad som händer minns hur vi pratade. Ögonblicken som dödade mig och allt det jag saknat blev plötsligt en fördel. Jag hade en fördel. Vi ändrade planen när vi har byggde upp nya från scratch. Du var som ingenting jag känt. Jag var förlorad, allt var förlorat. Allt är förlorat.
slutar med Happy Ending. Yeah.
Yeah.
inte loven. De stod på led, de sjöng i kör. Det kändes som en show för oss, den här sista sång. Vi är på flykt igen, går det jag och du. Vi kommer från någon annanstans, men där vi är just nu. Vår show för oss, en sista gång, en sista sång. Come to, but you're